God morgon internet! Idag ska det handla om datorspel och då brukar det vara två saker. här. Det ena är när någon där ute pratar illa om datorspel, att det är mänsklighetens undergång, civilisationen kommer aldrig återhämta sig, barn och unga bara sitter där och blir tjocka och feta och spelar data. Eller så är det när jag sitter här och, och berättar om hur fantastiskt jag tycker det är med alla spelutvecklare och hur det här driver utvecklingen och, och allt vi kan lära av spelutvecklingen. Och Men det finns ett tredje spår och det är de som gör en karriär på själva spelandet. Esport är jättestort och växer så det knakar. Och då tänkte jag vi skulle få träffa, vi har nämligen ett, ett nyblivet proffs, han heter Kasper Elvelid och nu ska vi få träffa hans pappa Janne Elvelid. Kasper är min 22-åriga son som precis har fått sitt första jobb och flyttat till Italien för att gå med i e-sportslaget Samsung Morningstars. Han, ja, han är där och lever sin dröm helt enkelt. Får syssla med att bli avlönad för att spela dator på heltid. Kanske inte alltid så lätt som det låter men, men han älskar det så här långt. Det, det låter säkert för många som lite halvflummigt. Eller så där, bara ligger de där och latar sig och leker med datorerna. Men, men det, är, det är lite tuffare än så faktiskt. De har schemalagda träningstider där de sitter och spelar. De sitter och spelar 10-12 timmar om dagen tränar inför kommande turneringar med sitt lag. De sex personer som, som är i just det här spelet som han spelar, som heter Overwatch. De, de har fyspass där nere, så alltså de, de tränar även fysisk träning tre gånger i veckan där de för att, för att liksom upprätthålla prestationsförmågan i spelandet sen. Men målet är som sagt att laget ska gå med i turneringar och vinna som, som egentligen som vilken idrott som helst där, där du blir proffs, att du, du blir avlönad för att syssla med det helt enkelt. Ja, men precis. Någonstans så gick han ifrån mig rejält med hästlängder. Nej, jag kanske skulle ta honom på World of Warcraft fortfarande. Men, nej, men visst, så, så datorspelandet som sagt, en stor del av hans liv har liksom varit hans absolut största intresse, även om han har sysslat med andra idrotter, sporter som hockey och fotboll också. Och det har ju även varit, det har inte alltid varit liksom friktionsfritt mellan, mellan familjen och honom. Datorspelandet har tagit extremt mycket tid. Det är långt mycket mer än vad jag såg Rekommendationer om två timmar per dag var skärmtiden som jag såg här nyligen och, och det, det är en annan liga än, än, än vad han har spelat in. Här. Ja, nej men visst, det har ju varit liksom de traditionella grejerna som jag tror väldigt många föräldrar idag känner igen sig liksom, i. Ja, sitt inte och spela dator, kom ihåg läxorna, sitt inte och spela dator, bädda sängen. Eh, kanske för min del lite mindre utsträckning, kom ihåg att umgås med kompisar också, sitt inte och spela dator. För jag har någonstans ändå sett det och liksom följt och sett de sociala elementen som ju finns i, i datorspelandet. I, i, kanske inte i allt datorspelande men i väldigt mycket av datorspelandet idag. Så det är, starka sociala element, liksom, och umgås med andra människor och så där. Men, men väldigt många andra saker, som sagt. Där han har också utstått skärmbegränsningstid. Han har fått, fått leva med, med program. Skulle du fråga honom idag, skulle han säga, nej, nej de, där, de där jobbade jag med runt tidigt. Det säger han ganska stolt idag, att, han, att de, där, de hade inte hade avsedd effekt. Jag kanske trodde det då, men, men det vet, man har trott, sagt, nej, men nej, nu får du inte spela dator på hela helgen. Liksom. Så, så nu har vi haft sådana situationer också. Även om man försöker såklart, det är ju hans dröm där det, det är ju att, att, få leva, att få leva det här som ett proffsliv, man liksom. få jobba med det. Han, han, han har inte säkerställt sin hela sin framtida karriär än, men, men just nu har han i alla fall som heltidsjobb. Det, det är klart man vill stötta det, det man ser att en, ens barn älskar att göra. Men, se, han har ju kommit jättelångt, långt mycket men, längre än vad var väldigt många som siktar på skulle vilja ha en sån här karriär har gjort. Samtidigt så, så har han inte hela sin framtid säkrad med det här. Så, så jag tjatar fortfarande emellanåt på att du, du ska inte se till att göra klart de här gymnasiekurserna. Så att du liksom har en, en plan B. Vilket jag ju vet att han, han är inte är speciellt brydd om en plan B. Men, men som förälder så kan man inte släppa det riktigt. Liksom. Eh, jag är rätt så övertygad om att, ja precis, vi kommer från, en, från Gävle så det är en hockeystad med, med stort H jag är rätt övertygad om att Kasper har, har lagt väldigt mycket mer tid, i alla fall innan han blev proffs, som jag har sett att hans eh, eh jämnåriga la på sina övriga idrotter. Det är klart de satsade stenhårt också, och, och var på träningar och sådär. Men i, i det jag har sett Kasper de senaste åren, hur mycket tid han har lagt på träningar och, och övandet, så, så kommer det nog inte ens i närheten om man jämför en, en hockeysatsning eh, med den tiden. Det, det skulle jag nog tro. Ja, det, jag tror jag är helt övertygad om att det finns en rad saker som man, som man har lärt sig av det här som jag fortfarande inte har full, full koll på. Men några saker man har sett, det är ju att han var ju väldigt ung när han började kommunicera och umgås med folk från andra länder. När vi, det var när vi spelade World of Warcraft en gång i tiden. Det, var ju det enda sättet att prata med andra var att prata engelska. Så engelskan var en väldigt tidig i såklart. Men även där i att man liksom lärde sig umgås med folk från andra kulturer och samarbeta med andra människor som har olika värderingar. Och så där, det, det tror jag definitivt är någonting som man, som man får ut av det. Men, men jag tror också att en, man lär sig en rad grejer av det här som, som inte jag riktigt kan, kan förstå och se idag. De pratar engelska idag. Det är, det är ett hus i Italien som drivs av, av en italiensk organisation. Så Jag skickade över en länk till Duolingo och tipsade honom om att börja träna lite på italienskan där nere, vilket han stolt sa att jo, jag har använt den där nu. Så, så jag hoppas att det kan, att han kan plocka upp lite italienska när han är på plats. Men men absolut, det är folk från andra länder. Nu är inte alla spelare annonserade i hans lag, men men det kommer att vara ett lag med blandade från olika nationer, så det kommer att vara engelska som är liksom huvudspråk och det är oftast de lagarna spelat i Tidigare så har det varit, ofta varit blandade lag, så de, när de sitter och spelar kommunicerar de på engelska rakt igenom. Så det, det är första språk för dem någonstans. I det. Nej men dels så är det väl, liksom, jag, jag har full förståelse för den här ibland frustrationen över att datorspelande tar enormt mycket tid. Och man känner att det finns andra saker som ibland blir lidande av, av det där. Men jag tror att skulle jag gjort saker annorlunda så skulle jag försökt liksom långt mycket större utsträckning, det är lätt att säga efterhand, men, men prata mer, eh, diskutera mer och inte betrakta dataspelandet enkom som liksom bara något, något störande underhållning, utan det finns eh, som sagt, alla kommer inte bli sportsproffs men det finns en rad nya yrkesmöjligheter inom den genren och inom den kategorin. Kasper, faktiskt en av de första grejerna han gjorde, det var att han startade, startade eget företag och arrangerade turneringar och tog in sponsring och sådär. Så, så det finns ju en mängd andra saker du kan syssla med inom, på e-sportscenen som sagt. Men, men som förälder, alltså, försök att och, och se att, det, att det, är, det här kan vara mycket mer än, än bara någonting som stör deras liv. Det kan vara, och det är något som de älskar, verkligen. Liksom, förstå det. Att, eh, sådär. Okej. Det hade varit sjukt intressant att höra Kasper för jag vet att Kasper, han har sagt till mig några gånger att eh, Ja, tänk om du hade inte varit så mot mitt datorspelande. När, när jag var mindre, då hade det kunnat gått ännu bättre. Liksom. Så jag vet att han, och det är någonstans med rätta såklart, har upplevt det som att jag har sagt åt honom att han ska spela mindre. Så. så det hade varit intressant att höra de perspektiven, de hur han ser på dem idag. Samtidigt som jag liksom självklart försöker att, att göra allt jag kan för att stötta nu. Och även någonstans försöka inspirera till att ja, ta de där gymnasiekurserna parallellt eller kanske efter, vem vet, han hinner senare. Jag tänkte på det där också. Å ena sidan, som man borde ju stötta det liksom, helhjärtat, aldrig ifrågasätta det. och så där. Å ena sidan, å andra sidan, det behöver han ju inte mig till. Han är ju, han är ju frälst, ut liksom på alla håll och kanter i det här. Så inte behöver han mig för att bli mer intresserad av, av datorspelandet. Jag hoppas att jag kan bidra med andra saker. Men han, jag vet att han behöver, som, som förälder, också min liksom, generell support. Så, där. så det, det försöker man ju. Men men som sagt, skicka Duolingo, tipsa om och plugga lite, lite italienska. Det är väl kanske sådana grejer som jag tänker på i större utsträckning än han ja Som ni hörde, det här kokar egentligen ner till tre saker. Ett, Stötta dina barn, självklart. Låt dem få höra att de är duktiga, var på deras sida. 2. Fortsätt vara förälder. Det finns saker som du som förälder förmodligen måste fortsätta skjuta in, se till att man sover och äter och rör på sig om man för stunden fastnar där lite grann. Men 3. Framförallt, gör det här i dialog med dina barn prata med dem, försök förstå vad det är de gör. Gör det här tillsammans helt enkelt. Visst är han skön Janne? Eh, och i, liksom I upplägget i arbetet inför den här diskussionen som Janne och jag hade så visade det sig att vi har ju massor med dataspelsmammor och pappor här ute, precis som vi har fotbollsmammor och pappor. Och vi fick en idé att vi skulle sammanföra de här kidsen som, som spelar, som har blivit proffs, som är duktiga på det här, kanske någon spelutvecklare, någon mamma och pappa som, som har liksom varit med på den här resan och så kör vi en liten panel på det. Um, om du skulle vilja vara med i en sån panel eller du känner någon som skulle vara med i en sån panel, hör av dig till mig så, så bygger vi ihop det här tillsammans. Det här var en sak idag. med mig Joakim Jardenberg. Idag var det Jan Elvelid som var gäst. Tack så jättemycket. Nu tar vi helg och så ses vi på måndag igen.